med sätet. Du kan lätta högertygen lite försiktigt. Precis. Så. Kan du lägga en 10 meters volt i volten? Och så i slutet av volten, om han är böjd, gör du ett avbrott i trav. Mindre volt. Lägg ett varv till där, en 10 meters volt. Sväng. Och sväng och böj. Och sväng. När du har eftergift och saktar du av, men fortsätt på den lilla volten. Fortsätt. Fortsätt. Tills du har eftergiften för innerskänken. Trycker han uppåt, då fortsätter du jobba med böjningen. När du har eftergift, då kan du sakta av. Och så kunna trycka ut honom för innerskänken. Så han inte hinner att rätta ut sig. Så. Där kan du pilla lite med. Alltså använda volter i övergången för att kunna behålla böjningen. Nu sitter du på vänster sida. Ser det ut som sadeln ligger lite på vänster sida också. Gör en övergång så att du får...